Hallå hörni, hoppas allt är riktigt bra med er. Med mig är det riktigt fint och idag är vi tillbaka här och det är dags att kolla lite polisjakten. Vi har inte gjort det här på, jag tror typ ett år snart alltså. Så att det känns som det är på tiden och det skulle bli kul att kolla vad som hänt sen senast. Jag har gått in och kollat lite så här videos som har dykt upp på internet och vi har mycket Volvo polisjakter har vi. Mycket med så här gamla 940 och grejer. Så att vi ska kolla in det idag och se vad som hänt på hela så här polisjaktfronten sen senast. Och jag tycker det är jättekul att kolla på såna här videos i fritid liksom. Så att jag tänker att det är kul när vi gör såna här videos tillsammans. Ni brukar uppskatta dem och man vet aldrig vad man kommer se. Så att jag tycker sånt här är superspännande. Så att om ni ser fler såna här videos, vi har gjort en del redan som finns på kanalen. Jag lämnar en länk till spellistan med alla polisjakter vi gjort än så länge. Och också jätteviktigt, om ni vill kolla på de här videorna utan kommentarer och sånt, så jag lämnar en länk till originalvideo där nere i beskrivningen. För varenda gång jag lägger upp en sån här video så får jag alltid någon kommentar från någon riktigt skön i er som bara du är dum i huvudet och så här, varför sitter du och snackar för? Och man bara, alltså det är, så här, det är som att gå in på ett så här pannkaksrestaurang och så går man in där och bara, varför serverar ni pannkakor här? Man bara, men det står ju tydligt reaktionsvideo. Det står tydligt pannkaksrestaurang. Så här, du kan inte gå in i en pannkaksrestaurang och undra varför de serverar pannkakor. Så att om ni vill kolla utan tal och sånt, jag lämnar länk till originalvideo. Det är det beskrivningen. Vi kollar på GT-board idag. Han säger här i början av introt att det är en Volvo 940 polisjakt med, vad sa han, 140 hästar, 135 hästar. Volvo police cars of today have problems. Ja, han säger att han undrar ifall Volvo är verkligen original eftersom anyway, poliserna som vi ser som jagar har svårt att haka på. Så att, okej, vi har Volvo 940, det är polisjakt alltså. Okej, nu börjar det. Så att Volvo 940 polisjakt. GT Board sa att han var lite osäker på ifall bilen verkligen original eftersom att den drar de här VDTs. Vi har, okej, det är sommar, det är torrt väglag. Det är bra sikt. Jag vet inte om vi har en hastighetsmätare någonstans. Vi har ingen hastighetsmätare i bilen. Jag gillar att man alltid ser det. Nu kommer jag dra honom. Yes. Vänta, vad sa hon? Nej, sån där? Jag kommer ha ett avstånd. För bromsar han, då kommer jag dra honom. Yes. Ah, okej. Okay. I have been there. So. I have been there. Okej, okay, så att hon håller lite avstånd till antal polisbilen framför, eller hur? För att det är alltså när de kör de här hastigheterna, det läskiga är poliserna så här, jag undrar vad de tänker på. De lär ju säkert tänka på så här, kommer jag komma hem till några barn ikväll? Så att det alltså måste vara stackarna alltså. Så här, jag vet inte vad för hastigheter de kör i, men det här är väl 150 eller? Vad kan det vara? Det är säkert de som kan analysera de här liksom sträckorna i vägbanan och se hur snabbt det går, men alltså så här, ifall, säg att Volvon kör av vägen eller den tvärnitar och polisbilen framför tvärnitar, då är så här, ja, du kan inte ha så nära. Nu blurrar någonting, de säger någonting. Jag älskar att man får höra snack från bilen. De snackar någonting, är det om polis? Kolla, man ser Volvon. Tived. Ja, han drar alltså den där 940 därifrån. 140-150 km/h. Ja, 140-150 km/h kör de. Vad kan det vara? 70-vägar, 90-vägar det här? De sa det på radio, men det är låg intensivitet på trafiken. Oj, en med Volvon, vart är han? Har de splittat på? Här är ju fördelen att de är två bilar, de kan ta lite olika vägar. De sa det också att det är en aning att de höll lite avstånd till bilen. Att ifall säger att Volvo skulle göra något oväntat så, och V90 missar det, så kan den andra polisbil som har lite mer avstånd ändå komma ikapp. Så att det är, alltså det, jag vet inte. Stora Björstorp, 203 står det på adressen här. Stora Björstorp, vart ligger det någonstans? Vänta, så googla. Det verkar ligga under Örebro, typ så här i toppen av Vättern. Så att, ja, men så här Motala hållet slash under Örebro där någonstans. Det kan man göra. De sa någonting om Volvorna mot av eller? Vi går in på en gårdsplan här, 100 km/h. 100 km/h, de är på väg på gårdsplan, grusvägar. Alltså det är den där Volvors rally där framme. Var det som stod där i sidan av vägen? De kommer inte i kapp, alltså. Ni ser V90 som strugglar. Är det att de håller med avstånd eller är det att de... Men nu trycker de på, kolla, nu trycker de på. Nu är de nära. Ja, men nu kollar vi om någon kör förbi någon. Ja. Alltså det är trångt, det är så här en stressig väg att få på möten på i vanliga fall. Och sen nu med två polisbilar och 940. 120 km/h, grusväg. Ingen trafik, vad vi kan se nu. Det är det läskiga, det är 120 km/h på grusväg. Men se att det dyker upp vad som helst i andra filen. Och så här, du får stå ut på plats. Du är ju träd på båda sidor.
Det är inte det roligaste stället att ligga 120 på när, alltså mitt, även fast det är lågintensiv trafik och sånt. Det där är sketchy. Jag vet inte, har de tappat IE40 eller? Ja, men det där kitten var stock. Eller så är det Rallykalle som kör. Någonting konstigt är det med den där IE40 alltså. Är det Kimi Räikkönen eller vart är han någonstans? Han stack! Kolla, man ser inte ens en pixel på skärmen igen. De ser fortfarande Volvon alltså. Jag ser inte den. Är det rök från... Jag ser vattendraget på vänster sida om oss. På vänster sida om oss. Om ni följer kartan där, Okej, så de följer kartan kommer komma ut i Olshammar. Det är säkert någon av er som har koll på de här områdena. Jag undrar ifall 940 har koll på vägarna här. Är det här liksom bakgården för 940 eller han ute på okänt territorium liksom? Glöm inte att filma, kom. Jag undrar, hur får GT-Board ta på alla de här filmerna? Jag vet inte någon annan... Det är inte långt kvar till Riksvägen 49 nu. Det är inte långt kvar, det är 100 meter bara. 100 meter, 100. Där blör de. Jag vet inte om jag får tag på de här filmerna alltså. För vissa av de här är ju jättehög kvalitet med så här metall från poliser och allting. Och så här, jag vet inte, släpper, tror ni polisen släpper de här utbildningssyfte? Eller hur? Jag har ingen aning, men jag tycker det är så intressant att se sånt här. Alltså speciellt också med hastighetsmätare och polissnack och bromsar i gruset här. Ska de börja komma till slutet av grusvägen? Eller de är ju köttat på här i över 100 hela skogen. Gud, vilken skönt att bara komma ut i så här åker igen. Det är många gånger de stänger av ljudet. Så jag undrar ifall det är... Det måste ju vara polisen som har gått igenom allt det här materialet innan de släppte ut det till liksom allmänheten. Jag undrar hur det här går till. Vilka videos släpper de och vilka inte? Vi måste hinna kapp dem med våra bilar. Ja, det, han sa det. Vi måste hinna kapp dem med våra bilar. Visst borde de det? Här borde inte... Varför? Kolla, 940 sticker ju. Det där är inte en stock 940. Aldrig i livet. Han drar ju. Ser ni den lilla svarta pricken på skärmen? Det är 940. Han drar dem. Han drar dem. Är det så här Volvo GD i det där? Eller är det så här Lambo-motor i den? Jag undrar varför direktiv de har fått. Har de fått så här direktiv bara så här ramman av vägen? Eller har de fått så här direktiv så här spikmatta längre fram, håll bara efter? Jag har ingen aning om hur den här jakten slutar. Jag vet inte om de kör spikmatta eller kör med bazooka liksom. Är det någon som vet ifall polisen sitter på några såna här värstingbilar? Alltså säg typ ett sånt här läge. De bara, hörni, vi har en grabb i Björstorp eller vad. Det är 940 som sticker. Ring in Bugatti Veyron. Alltså det har de ju i Dubai. Har de några såna värstingbilar i Sverige eller? Är det några såna här riktigt vassa? Finns det någonting i såna här lägen? Eller är det helikopter de kör på? Har de något markgående som är snabbare än V90 sådär? Yes! Nu är det stopp! Kör! Oh. Nu är det stopp, kör! Är det lastbilar som tar den eller? Nej, han spetar förbi lastbilarna. Kolla här. Yes! Nu är det stopp! Kör! Han smet förbi framför lastbilen där innan han kom. Oh. Nej! Det var tur. Volvon hade 4 sekunder till godo. Alltså. Ja, man ska ju kolla. Nu är han borta igen. Han stack från dem där. När han väntade på lastbilen så körde de att det är mycket trafik. Ja, kolla. Alla släppte fram dem. Kolla vad fint ändå när de samarbetar. Alla bilar och folk inte sitter och dagdrömmer. Ring VB. Hur många är bilar? Är det 3 pers i bilen eller? Har det 3 olika röster? Ja, ring Prio. Ring Prio. Är det någon som vet vad det betyder eller? Typ intern Prio eller någonting ligger i kontakt. De håller på att gå igenom telefonkatalogen. Gud vilken stress! Fokusera på att köra stackare. Men jag undrar bara, var det om det är 3 pers i bilen alltså? Om inte fler. 7-0. Jag undrar vad det är, vad... Hur de hamnade i polisjakten. För vi fick ju bara se när de dök in i mitten liksom. När polisjakten var full igång. Kolla, nu går polisen uppe bredvid den andra. Gör de någon manöver nu eller är det bara för att se? Kommer de i kamp? De kommer inte i kamp, jag fattar. Vad är det för raket den där 940? Det är jättedåligt. Oj, vad händer? Han svänger av. Nu. Oj! Gav han upp eller? Ja, han blev prejad. Gav han upp eller? Oj, han springer! Han lägger ruschen. Hinner han? Han ligger... Alla många. Varför? De borde ju... Är det ingen som ska ta bilen efter eller? Nej, då för sig, de där poliserna kommer ta honom. De är ju hur många tränare som helst. Någon som genomsöker bilen. Han var snabb alltså. Han var redo. Men vad hände? Vad gjorde han? Vad var det där för manöver? Han bara... Gav han upp eller någon annan i bilen?
Ja, vi ser någon till i bilen där va? Ja, de var fler i bilen då. Okej, backa till här. De ligger på raksträckan där upps. Helt plötsligt, är det Volvon som bara missbedömer? Tänkte han ta in någon annan liten snikväg? Var det det? För det var ingen trafik före. Det var ingenting som blockade som var tvungen att få honom att svänga av. Han svänger av på en enskild väg. Han kanske tänkte att han kunde ta dem i rallykalle skogarna igen liksom. Okej, så han svänger. Men här är det att han åker ner i diket eller ger han upp? Eller vad? Ja, det ser ut som att han kanske gav upp alltså. Kan det ha varit det som hände? Eller? För ni ser, det kan ju varit vad som soppatorsk helt ärligt liksom. Eller bara att han bara, nej men det här, nu har det gått för långt liksom. Polisen tar ju till för att ramma ner honom direkt. Rakt ner i diket. Men nej, han går inte upp, han fortsätter springa för sig egentligen. Det där var ju inte ju upp. Jag undrar vad som hände, varför gjorde han det tror jag? Varför svängde han av där? För kollar man på den här bilden här, det finns ju ingenting. Det är inte att han bara sa, okej, jag måste ta en högersväng för att det är fyra lastbilar som blockerar vägen här. Det är ingenting sånt. Han hade ju egentligen kunnat fortsätta här. Det är någon gul enskild väg. Han kanske kunde skogarna här och bara ta i den här höger här så kan jag absolut lyckas så här, snika iväg från dem där på något sätt. Han förlorade dem ändå rätt så duktigt i kurviga skogsvägarna. Alltså. Jag undrar om det var något sånt för han kunde området och bara jag tror att jag kan dra iväg från de här inne på enskilda vägen. För kolla, han stannar han eller han hoppar ju av. Han hoppar ju ut när han blir prejad, eller hur? Och då springer han. Där lägger han är snabb alltså. Det där är bra skor. Men jag vet inte, det där, men i det där fallet är kört. Han kan inte ta sig någonstans. Alltså så här, de där poliserna kommer att hålla kapp. Egentligen behöver du inte ens lägga ruscher. Då kan han bara jogga efter ett tag. Han kommer inte orka. De där poliserna kommer i 9 av 10 fall vara mer vältränade. De är ju byggda för det här. De tränar ju för precis det där. Alltså, han har ingen chans att springa ifrån dem. Och sen i skogen också. Fast han skulle lika springa ifrån dem. Så bara hundpatrull och sen är kört liksom. Jag undrar. Okej, så han blev ju spikat tagen då. Garanterat. Men varför straff blir det? Får vi se det eller? Jag försökte kolla vad det står att han blev dömd för. Men som ni ser, alla videor som dyker upp på skärmen blockas. Så man kan inte se någonting. Men jag gick in på telefonen. Och här kan man se för man kan se lite halvt. Han är först och främst dömd för grov vårdslöshet i trafik. Sen är det driving without a license, grov vårdslöshet och utan körkort. Inte dömd för sabotage against police. Och 0 dagar i fängelse, but probation because of young age och problem med beroende och sånt liksom. Okej, så att young age alltså, det var inte en A-traktor något där, eller hur? Visst var det en vanligt reggad bil, visst var det? Ja, sorgligt att det var någon som var ung alltså. Men helt ärligt, vad hade de tankat i den där Volvon? Den stack. Den drog verkligen polisbilarna. Jag vet inte, för det är ändå så här. Det är ändå 940. Oavsett hur mycket lastbilsturbanan har stoppat in i den. Det kommer ju bli ett problem mer och mer. Med, alltså så här, för vanliga liksom, familjebilar man ser i dagens samhälle som är så brutalt snabba. Elbilar till och med. Alla bilar nu för tiden, gentemot 20 år sedan, är skitsnabba. Alltså, ta den senaste Kia elbilen. Den är ju snabb som helst. Alltså, det är så mycket hästar, speciellt nu när elbilar är också med i matchen. Jag vet inte. Jag tror polisen kommer ju behöva se över hastigheten på sina bilar. Ifall polisjakten ska fortsätta vara en grej de kör och sånt här. Om de inte avbryter eller har andra direktiv eller helikopter med eller något. Men det kommer inte komma ikapp. Det går, alltså det funkar ju liksom inte. Jag håller på att sitta och läsa lite kommentarer här. Ja. Det var någon som sa det. Jag bara så här, undrar ifall det var soppatorsk. Och jag undrar också det. Det var någon anledning för den där lite skumma avsvängningen och att den typ stannade. Det var inte som att han tog kurvan hög hastighet och bara fortsatte trycka på, utan jag vet inte, någonting där. Men just också att han fortsatte springa. Det är det som inte får mig att tro att han bara såhär, nej men nu har det gått för långt, nu är jag upp liksom. För då hade han ju såhär kört av där, stannat och bara slängt ut nycklarna ur bilen eller något. Men han fortsatte ju springa. Vet, kan ha överhettat, kan ha varit något sånt, soppatorsk. Jag undrar också hur mycket vikten på bilen. För så här, även de här V90, även fast de har stor motor och har allt sånt. Alltså de väger som en pansarvagn. Det är ju pansarvagnar på hjul. Alltså bokstavligt talat. När Volvo, så de är inte jättetunga. Alltså. Och speciellt för att du trimmar upp dem lite, allt sånt. Men en grej också undrar. Han hade ju inget körkort. Och låg ålder. Kan det varit någon sån här, alltså typ så här 17-åring som har inte tagit sig körkort än? Eller? Jag vet inte vad de klassar som så här låg ålder. Alltså är det så här under 20 eller är det så här, var det 12-år? Som hade snott farsans bil liksom. Vi har nästa video här. Spikmatta stoppar Mercedes i 170 km/h. Är någon polis? Sitter han och filmar iPhone eller? Hur ser jag det? Jag undrar om de filmar det där för att bevisa eller någonting. Okej, så de åker efter med blåljus på. Har de blinkers igång eller är det trasig lampa va? Ja, ni kommer emot oss i nästa nu. Ni kommer emot oss.
Ni kommer emot oss, samma på polisradion. Så är någon polis att det är fullt av som ligger 160-170. Vart kommer spikmattan? Jag ser ni blåljusen framme. Det där par polisen har lagt ner spikmattan här. De står och blinkar. Prickar eller? Nej. Ja, det går 23 norrut igen här. Hastigheten har tagits ner. Försök få bekräftat på mattan här. Ja. Ja, det är stopp! Ja, det är stopp. Okej, så det måste ha varit spikmatta som tog det här då. Han blev inte dömd till fängelse utan han fick så här vårdslöshet och körde också här utan körkort. Men jag vet inte, jag undrar vart spikmattan låg. Det måste ju varit polisbilen där som hade stängt ut den. För ni hörde ju polisbilen sa det innan, bara så här, vilken av bilarna är det? Och så sa den andra det, bara det är han som kommer nu. För det var en till bil där som var bredvid som svängde av vägen. Som såg ju bara 4 stycken lampor liksom. Men det undrar, om man ska lägga ut en polismatta, eller en spikmatta och man är polis. De stod ju med blåljusen på. Alltså, tror ni inte, hade inte Mersan blivit misstänksam? Den bara, det står en bil här med blåljus på framför mig. Så här, varför står den där? Har de en present åt mig? Jag vet inte, borde inte ha blivit misstänksam. Hade jag varit polisen, hade jag slängt ut den här spikmattan? Eller är det regler nu? Man kanske inte bara kan slänga ut en spikmatta hur som helst och sen smyga in i skogen och gömma bilen liksom. Jag vet inte hur det här funkar. Det funkade i alla fall bra. Lyckades köra på spikmattan och tog fast honom. För alltså, det finns ju ingenstans att ta vägen sen. Men såg ni att Mersan också hade trasig baklykta? Jag vet inte om han blivit prejad av så här, varit så här kontakt med bilarna innan eller för något helt annat. Men man såg att det var någonting, kan ha varit trasig lykta sedan innan, eller så när polisjakten pågått länge. Det var ju bara 2 minuter lång video, så man vet ju inte riktigt. Okej, okay, vi har dagens sista video här då. Det är Porsche GT3 RS polisjakt med spikmatta och motorcykel. Så att vi startar videon här då. Det är en polis MC som jagar efter en, som sagt, Porsche GT3 RS i spigrön. Vad heter den? Lizard Green. Skitsnygga färgen. Så att MC-polisen jagar efter 120 km/h. Är det där norrgående från Stockholm? Är det där Rotebro eller? Jag tror det är Rotebro. Jo, där är vi på väg mot... kolla civilan här till höger. Okej, så vi har en visst Tuareg det där då. Okej, de släpper fram polisen där. Okej, så att det är motorväg. Den här går hela vägen till Enköping. Jag tror att det är den vägen. Jag tror att det är den motorvägsträckan. Visst är det E18 uppåt från... Jag tror det. Okej, så kolla. Kolla. Han släpper fram polisen mot cykeln där. 150. Så den släppte verkligen fram polis-MC-en alltså. Men den där GT3 RS-en alltså, där är ju barnbil för vägen. Den där är... Alltså hade inte varit MC den enda som kan ha en chans att följa med den. Den är 130. Eller? De här vägarna känner jag inte igen. Misstänkt. Okej, han är där framme. Ser ni att vägen är 2+1 fil som går ner då? Den smälter in. Inne polis. MC-en tar sig in. Okej, stopp. Har fått stopp honom? Han stannat. Oj! Okej, är vi draget? MC-en draget? Ja, de har stoppat honom. Nej, han sticker. Han sticker. Han drog, okej. Okay. Han kör när han trycker på, kollar upp i 50 redan. Ja, kolla, det var bilen från innan. Tuareg som hade stoppat, okej. Som hade stoppat honom i... Oj, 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 var den snabb! Jesus, 170, 80. Bort är GT3 sen? Han är borta. Han är uppe 200 där på... What? Nej! Åh, vänta! Nej, jag vet ju vart de är. De har ju svängt av mot Avesta. Visst är det där de är? De har ju svängt av... De har ju svängt av Enköping. De har kört långt. Okej, så att det första vi såg så var de i Rotebro. Jag är 95% säker på att det var i Rotebro de var. Det är 10 minuter utanför Stockholm för man bara kör på E4. De är på väg mot Enköping. De kör hela vägen till Enköping. Svänger av i Enköping. Och sen här, jag tror att det här... De har kört den där GT3-are som måste ha tagit mark alltså. Den är till skillnad från 940, något så här trimmad eller inte. Den här bilen är ju, alltså det är ju en barnbil. Deluxe. Wow, han måste ha stuckit så. De måste ha kört, jag tror att det är där. Jag tror att det är på väg till, är det Sala som är nästa stad man kommer till eller? Och så länge jag kör den här vägen. Är det 56 eller det? Kolla, polis-MC-en jag efter 200. Och han körde över, visst vänta. Kör han över tågspåret här i 190? 170 kör över tågspåret. Jag brukar köra över det här tågspåret. När jag körde Julietta. Jag kör över typ 30 max. Alltså du mår skit ifall du kör över snabbare. Det där är hemskt tågspår att köra över så snabbt. Om det är där jag tror att det är. Jo det är det. Visst är det alltså. Åh, obekvämt. Okej, så han jagar efter stadiga 160. Han var uppe i 200 innan tågspåret. Jag vet inte hur snabbt Porschen körde. Jag vet inte hur snabbt Porschen kan ha tagit det där... tågspåret i.
De hade ju några sekunders head start, men den här polismotorcykeln, så hade inte varit en MC, hade inte funnits någon. Nej, han körde vägen. Han körde av vägen. Ja, han körde av vägen. Han prickade bil och sladdade av vägen. Ja, MC:n var ju 2 sekunder bak alltså. Ja, allt är suddat här. Ja. Men nu har de andra bilarna kommit i kapp. Så att alltså, polis-MC:n var ju så mycket för de andra. Men de andra bilarna har kommit i kapp efter lite tag. Så att ni såg innan när bilen stannade. Han hade alltså blivit tagen med spikmatta där. Men ändå så tog han sig iväg se. Eller va? So he gets a 4-tire blowout. 4 däck. Puncture on all 4 tires. Megapunka. Despite he floors it and goes well over 200 km per hour. 120 miles per hour. Hade han run flat-däck eller? Jag vet att jag hade det på Julietta. Och det är sån här, jag vet inte hur vad för häxkonst det är. Men som, kan de dra spikmattor? Kan han haft run flat-däck? För de sa ju det, Tiguanen, den silvriga eller gråa där som ni såg, som hade stoppat på andra sidan, de hade kört en spikmatta, det är därför han hade stannat. Var det därför han tappade kontrollen sen? För att han hade däcken bara gav upp efter ett tag, eller? För det såg konstigt ut när han tappade kontrollen där. Det var ju inte någon så speciellt stark, skarp kurva eller något. And in the end he tries to overtake a car with all 4 wheels punctured. Oh. Which makes him run into that other car and crash. And that's the end of it. Okay. This chase had been going on for 40, 50, 60 minutes. Oh, listen. And it's been in the middle of the summer, hot. Mm. So imagine that motorcycle police was so tired. Ah, okej, så att han sa det. Den har pågått i 40, 50, 60 minuter. Så att då är det där. Då var de hade kört, oavsett vart de började. I videon så började de precis strax här utanför Stockholm. Tagit sig hela vägen till, de var ju på väg till Sala alltså. Hade de fortsatt på den vägen, visst är det Sala-rondellen de hade kommit fram i? Jo, de blev tagna, de fick spikmattan där någonstans vid efter Enköping, strax efter Enköping. De sa ju det att MC-polisen, han måste ju varit helt slut. Han har ju legat och pushat 200, vem vet hur länge, för att hålla kapp med den här GT3-resen. För alltså Tiguaner, vad ska de göra? Ni såg innan, hade det varit en V90-polisbil, vad ska de göra? Om en V90 inte ens kan ta en 940, och sen, alltså ni fattar, det är problematiskt det där alltså. Jag ser ut i stats på GT3-resen. Så att 0-100, 3,2 sekunder. 0-200, 10 sekunder. Jag vet inte hur snabbt han kom iväg där efter spikmattan, eftersom han ändå hade 4 däck som var blåsta där. Men oavsett, jag vet inte om han hade som sagt sån här run flat däck eller någonting. Men 10 sekunder. Och ni såg MC-polisen, han var snabb. Han var uppe i 200 på otroligt snabbt. Men GT3-resen var ju borta. Den var ju borta. Och jag tror inte GT3-resen drog, vad heter det, tågövergången i 200. Det tror jag inte, för MC-polisen tog ju den i 170 eller något. Jag vet inte, ja, det var så obekvämt. Ja, det var så punkcross deluxe det där alltså. Här ser vi lite bilder på GT3-RS:en sen. Alltså den står, den är alla, kolla alla polisbilar och MC som står här. Där ser ni däcken också, det är inget gummi kvar på dem, det är bara fälg. Och ser här också, det ser ut att vara fälg på alla 4. Okej, så att det är därför han tappade kontrollen där och inte gjorde en omkörning. För man såg att han gick ut för omkörning så bara hade han ingen kontroll över bilen. Det gör ont i bilhjärtat att se alltså. Kolla däcken där, de är helt. Och sen hela fronten där med kolfiberhuven och allt. Här kan ni pausa och se vad domen och sånt blev som GT Board skriver om här. Då. Men det är många danskar och tyskar som skriver det i kommentarerna här. Då. Att om det här hade varit i Danmark så hade den nya lagen de har gjort att Porschen hade blivit konfiskerad och sen såld på auktion. Och det är det. Ifall man åker fast i Danmark, för man åker fast för grov, jag tror det är grov vårdslöshet, eller dubbla, jag tror det är dubbla hastighetsgränsen. Så att säga att du kör 100 på en 50-väg eller du kör, vad blir det, 140 på en 70-väg liksom. Då blir du av med bilen. De beslagtar bilen alltså. Så att jag antar att det är det som hade hänt i det här fallet om det hade varit Danmark. Då hade de beslagtagit bilen och det verkar vara samma. Är det någon som skriver här bara, that is also the same here in Germany. The car would be taken off him and sold as at auction as part of his punishment. To be honest, these sort of cars should not be allowed on public roads. They are race cars and should be used on tracks only. Så att, nej men som jag sa innan, det är det där, alltså V90 sedan kunde inte ens hålla i kapp. De kunde hålla i kapp men de kunde inte komma i kapp 940 där innan, oavsett om han hade lastbilsturbo eller inte liksom. Och MC-polisen är absolut skitsnabba. Alltså du tar inte ifrån MC-polisen, men så här, vad ska MC-polisen göra när den ligger bakom en? Den kan inte göra en pitmanöver med en MC-polis liksom. Så jag vet inte. Och det kommer bara bli ett större och större problem där. För jag menar, som sagt, elbilarna är skitsnabba på,
Alltså så här, kommer det vara typ speciella körkort man kommer ha i framtiden? För varför egentligen, får man tänka efter, som jag har lärt mig med motorcykelkörkort och sånt. Där har du ju A2-kort, du har A-kort och massa sådana grejer. Det finns ju inget sånt för bilvärlden. Alltså du kan ju med dagen efter du fyller 18 skaffa en bil med 1000 hästkrafter och bara ut och köra. Du behöver inte någon specialkörkort för att ha en typ Tesla pläd liksom. Så jag vet inte. Det vill droppa lite kommentarer där nere vad ni tror kommer hända i framtiden. Men det är... Ja, det är galet. Alltså bilar är så mycket snabbare nu än de var för 30 år sedan. För 30 år sedan, ifall du skulle ha en snabb bil, då var du antingen tvungen att vara sketrik eller ha bra trimmarvänner och kunna bygga bil. Det var liksom det som var sättet. Nu är det så här, alltså det är bara där ute till närmsta bilhandlare bara tjena, tjena. Så att, jag vet inte. Hörrni, tack så jättemycket för att ni kollade på dagens polisjakter. Vart mycket, mycket intensivt. Alltså mycket intensivt. Men ha en jättefin dag så hörs vi och ses vi sen i nästa video. Tja då.